Vars är sitt? Vars är sitt? Om du för den... Ja, men det var inte så snyggt. Kvinnorna i Bergman, ja det är inte något litet ämne det. Det fanns ju de som trodde att han hypnotiserade oss till att göra. Och då gick det för långt, va? Försökte han det då? Vad tror du? Nej. Och så går du över gatan där, för du är på väg till din moster som är sjuk. Och det där att lägga ner sån energi på en liksom... på en statist som skulle göra någonting. Han kastade sig på golvet. Han gjorde kundbyte. Ja. Också otroligt fysiskt. Jag kommer ihåg med Jonas. Han gjorde hela sceneriet, låg på golvet och kravlade. Och, gud, man tänkte, nu dör den. Gud. Förbannade Gunnar Lindblom. Nu vägrar de ta kläderna. Sa man emot någonsin, då tystnade alla runt omkring i skräck för att det skulle bli ett gräl. Klart att jag säger ju inte nej om han ber mig göra det, så gör man det. Så jag utsattes väldigt starkt för hans uppfostran. Nej, nu ska du göra det på teatern och nu ska du göra det. Han brydde sig om den där människan som skulle arbeta. Det är det jag minns som så starkt. Ja. Han hjälpte mig att mogna som kvinna. Liksom, faktiskt. Var han en besvärlig regissör? Ja. Som person? Ja, det var han.